Västerås Niklas Olausson åkte på den här proppen efter 6 minuter och 32 sekunder, men fick en boforsare i utvisningsbåset i gengäld. Och sen tog det bara 36 sekunder tills allsvenskans bästa lag i powerplay fick utdelning. Genom, jo visst, Niklas Olausson. Tvåa i skytteligan efter framspelaren Per Arbrandt. Andreas Lind blev utvisad för den här tacklingen och betalt kvitterat. Andreas Sundin utjämnade för hemmalaget Bofors. Som sen var en hårsmån från ledning. Men inte har någon skyttekupp. Till skillnad från Västerås. Sebastian Meyer här. Till Per Arbrandt. 2-1 efter halva matchen. Hans 28:e mål för säsongen. Den gjorde Västerås målvakt Johan Talberg matchens räddning. Innan Stefan Hellqvist gasade igång tredje perioden och helt på egen hand ordnade slutresultatet 3-1 efter bara 45 sekunder. Västerås klart för elitserie kval.